Och ett antal frihetsberövanden har vi gjort under kvällen och också fått personer anhållna. Sen vem det är, det går ju inte vi ut med. Hur många har ni totalt gripit? Vi har frihetsberövat ett tiotal personer. Kvar har vi 4 personer anhållna för försök till grovt olaga tvång. En person är fortsatt gripen för samma brott. Han har inte gått att höra. Också en person som är anhållen för grov misshandel. Alltså att ha vapen så här lättillgängligt, det är ju en ren tur att inte någon tredje part helt oskyldig blir skadad. Med anledning av de här 3 incidenterna, först och främst skottlossningarna, så beslutade myndigheten om att vi skulle arbeta med stabsarbete under kvällen också. Med anledning av att vi måste ju säkra Malmö så att det inte händer mer. Har det funnits någon hotbild? Inte någon direkt hotbild, men när det händer 2 sådana allvarliga incidenter som 2 skottlossningar på så kort tid, då måste vi agera snabbt för att vi ska stävja det. Och vi måste också kunna sätta igång utredningsarbetet så fort som möjligt. Då krävs det att vi går igång med ett samlat arbete på myndigheten.